Och jag försökte hitta min identitet samtidigt som hela svenska folket såg på. Mm. Och det tycker jag har varit den absolut svåraste vägen när man själv inte accepterar den man är. Och det har nog, det har varit en jävla jobbig resa för mig. Och det här är nog första gången jag liksom pratar om det på det här sättet. Så skönt att få berätta. Yeah. Skönt att jag liksom idag känner att jag är stark nog att kunna göra det. Men killen för några år sedan hade inte vågat. Kommer mycket nyheter i det här samtalet? Ja, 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 det var ju... Ja, oh, herregud. Oh, jag tackar. Mitt namn är Samuel Attevall och jag lyder starkt efter citatet "You are the average of the five people you spend the most time with." Det vill säga de människor som du har i din omgivning är även så att du blir lik. I tidningar, reportage och sociala medier är det idag väldigt lätt att måla upp en bild av framgången. Men vi vill gräva djupare. Vad ligger bakom denna framgång? Hur mycket hårt arbete har egentligen krävts? Hur har motgångarna tacklats? Och vad har gjort dem till personerna de är idag? Idag mina vänner sätter vi oss ner tillsammans med en av Sveriges absolut största influencers, Viktor Frisk. År 2010 bestämde sig en 15-årig kille från Eskilstuna att starta sin första blogg. Resan därefter är en resa som Viktor själv knappt kunde drömma om. Han blev en av Sveriges största influencers, fått 100 miljontals lyssningar på sin musik, deltagit i Melodifestivalen och idag så bygger han miljonbolag. Men resan har varit långt ifrån endast framgång. Utbrändhet, att hata sig själv och till och med komma till tanken av att vilja avsluta sitt liv. Följ med på ett inspirerande djupdyk i Viktor Frisks resa, både genom motgång och framgång. Hur lyckas man i livet trots tunga diagnoser? Hur hittar man sig själv? Hur lyckas man trots en hård utomstående press, men även inifrån? Och vad är det som har gjort att Viktor har tagit sig till toppen han befinner sig på idag? Det och mycket mer får ni reda på detta magiska samtal tillsammans med Viktor Frisk. Vi dyker rakt ner under ytan. Yes, då sitter vi här med Viktor Frisk. Tack så otroligt mycket för att vi fick komma och riktigt kul att du ville ställa upp på det här. Kul att jag får vara med faktiskt. Och det vi brukar göra här under ytan då är ju att fånga hela storyn från början till slut. Vem var Viktor som liten? Hur gick uppväxten till? Vad hände sen? Och alla de sakerna du varit med om för att försöka gräva under ytan och inte bara se rubriker längs vägen. Och det är syftet av att kunna inspirera så många som möjligt där ute till att våga gå sin ena väg och att få så mycket tips och lärdomar från din resa. Och vi tycker egentligen att vi hoppar rakt in där i mitt research i alla fall, där allting startade, kring själva bloggandet. För det drog igång ganska tidigt. Ja, det var ju jättelänge sedan, hur jag ska säga. Men jag var nog runt 14-15. Kände inte riktigt att jag hade jättemycket vänner. Och på något sätt så blev det att jag drog mig till den här internetvärlden. För det gjorde liksom att man på något sätt hade lite, hur kan man säga? Ja, men jag tyckte att det var väldigt skönt att ha någonting att ty sig till. Mm. Och det blev den vägen för mig. Och sen har jag alltid tyckt om att vara väldigt kreativ och liksom våga prova nya saker. Det var inte så många killar heller som bloggade då. Det var liksom, av tjejerna var det typ Blondinbella som var störst. Mm. Och jag kommer ihåg att Andreas Wik hade börjat blogga också. Så att jag var väldigt inspirerad av liksom så här, men vad fan, kan han så kan jag. Och på den vägen så är det väl egentligen. Det var ju liksom ett... innan det här maktskiftet. Så bloggarna var ju verkligen stora då från början. Så du går igång med bloggen. Det var mest modefokuserat? Det började nog med att jag skrev om allt och inget egentligen. Ja. Jag satt liksom i en liten småstad, Eskilstuna som jag kommer ifrån. Skrev om allt ifrån vad man åt, vad man gjorde på stan, lite kläder. Och det var ju väldigt mycket fördomar också. Det är så här, just att vara ifrån en småstad och att göra någonting som inte var riktigt accepterat. Stack man ju ut hakan lite med. Men nu i efterhand så var ju det den enda rätta vägen egentligen att gå. Och det som är inspirerande där, det är dels två saker i mitt tycke. Dels att du tog livet in i någonting som inte många gjorde. Och egentligen kanske inte då riktigt tänkte det för heller, utan bara körde. Kan det stämma överens? Men hela mitt liv har nog varit ganska mycket så att jag tänker efter. Ja. och vissa fall är det jättebra och vissa fall inte såklart. Men ja, men lite så har det nog varit. Jag har liksom alltid vågat saker och inte riktigt varit så feg. Mm. Så när många människor har backat, då har jag kört på. Snyggt. Och även det med den kritiken, eller inte kritiken på det sättet, men kanske fördomarna som du möttes av när du drog igång med det. Hur kände du att du tacklade dem?
Jag tyckte att jag tacklade ganska bra i och med att jag hade på något sätt en idé i mitt huvud om att ja, men det är bara att ha huvudet högt och fötterna på jorden liksom, så kommer det gå bra. Jag var ganska bra också på att ha ett bra stöd hemifrån. Mamma, pappa och syrran var väldigt bra stöd och liksom så här, sa att ja, men ta ingen skit. Så här, de här människorna kommer varken vara dina arbetsgivare eller dina vänner i framtiden. Så fokusera liksom på att göra det bästa av den här tiden som är nu. För det kommer gynna sig i framtiden. Och glöm liksom, försök glömma bort hur svårt den är. Det som är där då. För det är liksom bara permanent. Nej, permanent. Det är bara tillfälligt. Tillfälligt. Ja. Och det startades då också kanske inte, eller just på den tiden. Om jag minns, jag var inte så gammal just 2014. Men det kanske inte var den största ekonomin inom bloggarna riktigt än. Nej, alltså det var nog mycket, alltså det fetaste man kunde få var en tandblekning. Ja. Och då skulle man vara glad. Ja. Så nej, men allting började väl någonstans där att ta lite mer fart. Mm. Men jag såg aldrig bloggandet som någonting att jag skulle tjäna mycket pengar på. Nej. För mig var det någonting att vara kreativ och att ha en plattform där jag kunde bygga någonting. Mm. Så att det ena gav det andra lite så, tror jag. Och det fortsätter ändå bygga på också då efter gymnasiet, själva bloggandet? Ja, alltså det började med att jag startade en blogg och drev på den ganska bra. Var en av just de manliga största i Sverige. Och sen så under tiden så jobbade jag lite som mediaförsäljare, dels på Isabella Löwengrips tidning Egoboost. Mm. Och där fick jag ju lära mig hela den här världen av hur man säljer halvsida, helsida annonser i tidning. Hur man säljer in event, vad man tar för betalt, hur man lyfter lur, hur man liksom ser till att göra stängda sälj. Alltså jag fick lära mig hela den hårda vägen från början. Och då var jag egentligen 17 år. Alltså de anställde mig, det var ju väldigt konstigt. Och när den gick i konkurs sen så flyttade jag tillbaka hem till Eskilstuna igen. Och fortsatte liksom, ja, men, gå i plugget. Men jag har aldrig liksom varit den killen riktigt som har varit manad till att kunna plugga. Har orkat kunna sitta still och liksom haft det här intresset för det. Och jag beundrar människor som har gjort det, 100%. Men för mig var det inte riktigt, och jag tror inte heller att skolan är för alla. Så för att gå tillbaka till den röda tråden så flyttade jag tillbaka hem igen, men insåg att det här kommer inte bli någonting av. Så jag flyttade tillbaka till Stockholm igen några månader senare. Och då var fokuset? Siktet var inställt på att göra karriär. Ja. Så du flyttade tillbaka till Stockholm med siktet på att göra karriär? Ja. Fanns det någon som helst idé om hur det skulle gå till? Eller var det mer bara vi kör och vi ser var det leder någonstans? Nej, men vi kör och ser var det leder. Jag hade jobbat lite som med marknadsföring för Aloe Vera-drycken. Ja. En jättecool kille som heter Asan Njai som tog in Njai Group till Sverige. Och då var det alltså Aloe Vera, de här gröna flaskorna från början. Innan det kom en marknad av hur många varumärken som helst. Och där fick jag ju verkligen hjälp från början till att kunna göra det jag brinner för och än idag jobbar med. Så jag skulle säga att det var väldigt tidigt jag fattade att via liksom digital marknadsföring så kan man göra så mycket även för andra företag. Mm. Så det var kul. Det är inspirerande att, jag menar, meriterna som du hade då, det var ju mer utifrån din egna prestation av att ha tagit initiativet till att blogga, av att ha tagit initiativet till att fortsätta blogga trots bemötandet av kanske fördomar och att försöka göra någonting. Och om jag bara tittar på vad jag har sett hittills så ser ju arbetsgivare det också. Man vill ju ha personer som verkligen försöker och vågar testa. Så det ligger nog i någonting när du säger att, men jag kanske inte hade kvalifikationer då. Att ändå måste funnits kvalifikationer av att du är en person som försöker och vill. Jag tror att allt egentligen handlar om att man bara ska försöka. Ja. Det är människor som inte gör någonting alls som inte heller blir någonting. Mm. Det är så här, de människorna som faktiskt försöker. Alltså det är liksom så här. Vi måste ju försöka för att misslyckas. Och för att misslyckas så kommer vi till slut att vinna. Mm. Och det är det spelet som jag alltid har tänkt. Det är så här, oavsett om man startar en ny produkt eller om man startar ett nytt företag. Det är så här, det kommer vara så mycket failure i början innan det liksom gör att man lyckas. Så att jag tror att våga misslyckas gör att man kommer lyckas. Mm, Definitivt. För att spola tillbaka till den röda tråden också. Du blev diagnostiserad med ADHD vid 17 år. Du pratade tidigare om att du kanske inte var en person som optimal för skolmiljön. Jag känner igen mig lite i de orden. Men berätta lite mer om det, för det är även något som du har lyft upp mycket under karriärens gång. Även skrivit en bok om just ADHD
och hur det har påverkat dig, både positivt och negativt. Men det tog fart där egentligen vid 17-årsåldern, om jag förstod det rätt. Ja, oh, jävla jobbig år. Ja, men någonstans där runt 17 så bestämde jag mig för att I mean, det är så mycket som händer i mitt huvud och jag får inte koll på det. Jag hade slutat hockey, för jag hade spelat hockey flera år innan och liksom, när man har den liksom fysiska aktiviteten så gör det liksom att man kan ta utlopp för det och då blev jag trött liksom. Men, och hade ett väldigt fungerande liv. Men sen när jag slutade med idrotten och bara gick i skolan och hade dragit på mitt eget race. Men så här, det är så mycket som händer och folk som har ADHD kan liksom identifiera sig, förstå och känna igen sig i just den här grejen med att man säger saker som gör andra ledsna. Jag kommer ihåg att jag ville aldrig göra någon illa. Jag ville aldrig liksom skada någon på alltså, hjärtat. Och jag ville aldrig att min familj skulle tycka, eller jag ville framförallt inte att mina vänner skulle tycka att jag var för mycket, att jag var jobbig. Jag försökte alltid tona ner mig själv. Och någonstans där bara, vad kan det vara liksom? Och då valde jag själv att gå till barn- och ungdomspsykiatrin för att kunna göra en undersökning då och se. Jag kommer ihåg det här så väl, för jag kommer in där tillsammans med mina föräldrar och vi har ett samtal på kanske en halvtimme. Men det var ändå en ganska rolig doktor som sa, men det borde stå ADHD tatuerat i pannan på dig, för det är så uppenbart. Och har du gjort någon psykologisk eller har du gjort någon utredning för ADHD tidigare i livet? Och då sa mamma det, ja men vi tog Viktor till BUP redan när han var jätteliten, eller jätteliten, kanske 11-12. Och då hade de bara sagt att ja men jag hade lite livlig fantasi. Så den läkaren, eller inte läkaren, men den utredaren gjorde kanske inte det fulla jobbet 100% rätt där. Men det är ingen man kan blamea för det heller. Utan snarare, jag var väldigt glad att jag fick en diagnos när jag var 17. Hur påverkade det ditt liv från innan diagnosen till efter diagnosen? På sätt som att, ja, men, att du visste att det fanns en kanske förklaring till saker och ting. Påverkade det positivt eller negativt? Ja, men det var framförallt en förklaring på varför de liksom svaren som jag hade velat haft mycket tidigare fick jag svar på. Och då började ju hela den här grejen med att de ville göra en medicinsk utredning och kolla om liksom det gick att kunna använda medicin för att kunna liksom göra det lättare i min vardag. Mm. Men också att jag träffade en människa som sa hur viktigt det var med fysisk aktivitet och liksom så här att man kan jobba med det på rätt sätt. Och jag har ju liksom sagt själv att jag tycker att det är en superkraft och det står jag fast vid. För jag tycker att det fungerar väldigt, väldigt bra att använda den här energin som blir när man liksom, ja men det som man inte vet liksom var det kommer ifrån riktigt, att använda det rätt. Att kunna använda sig av fysisk aktivitet, att liksom förstå hur hjärnan är uppbyggd och förstå hur det fungerar. Det har gjort att jag har kunnat använda det totalt rätt och i rätt sammanhang, men också ibland fel sammanhang. Mm. Så att det har ju varit både antingen eller lite. Men just att man kan se det som någonting positivt och även att man kan försöka hitta styrkor i det, även fast det är en jävla sjukt jobbig grej att ha. Och det är ju det än idag. Alltså så här, jag skulle kunna nämna olika händelser från varje dag där jag tycker att det här är skit, det är jobbigt och man bara så här, kunde man inte bara få vara lite normal i huvudet? Mm. Men jag älskar den här onormalheten också som är på något sätt. Så det är någonting man kommer få kämpa med, men det är någonting man kan bemästra om man gör det på rätt sätt. Och för att man blir lite nyfiken på vad du också menar specifikt med att ja, göra det på rätt sätt. Om du skulle få sammanfatta lite saker som har hjälpt dig mycket med ja, men, att hantera och leva med det på rätt sätt, vad skulle det vara då? Men jag har nog provat egentligen alla metoder, men det som jag verkligen vet fungerar, det är att kapa sockret så mycket som går, framförallt under de dagarna man jobbar mycket. Att träna helst varje dag, och då menar jag inte fysisk aktivitet så att det måste vara styrketräning, men bara att man får utlopp ifrån energin som finns i kroppen. För alltså, både stress och ångest är ju egentligen ute, alltså att det blir innebliven, eller hur ska jag förklara det här? Det blir, ångest kommer oftast av det som inte kommer ur kroppen. Alltså om man inte får röra på sig fysiskt eller ta ut sig själv. Eller i ordaform också.
Så jag tror att det viktigaste liksom är att hela tiden kunna prata med någon, att använda sig av fysisk aktivitet, att använda sig av listor, att skriva ner saker, att hela tiden ligga lite steget före och att hela tiden också kunna ha någon mentor. Det tror jag har varit väldigt viktigt för mig i min egen liksom utveckling. Att hela tiden ha andra människor att prata med. Och många människor som just är i den här branschen och andra branscher också som är bredvid. Det är ju så här att många har ju diagnoser. Och det är ju det som gör att människor blir lite pitbull och bara kör på. Och det tycker jag man ska inspireras av. Jo, men det finns ju styrkor och det finns ju nackdelar. Men jag tror mycket på det du säger också, att kunna hitta det som fungerar för en. Och ja, leva med det istället för mot det. Lever man med det oavsett vad det är, om man försöker bara leva med, precis som du säger, då är det mycket lättare än att man ska försöka bemästra något som inte går att bemästra. Det går att bemästra på vissa plan, men vissa plan inte, så försök bara följa strömmen. För att hoppa tillbaka till storyn, så fortsatte du in på mediebranschen, jobbade med PR, fortsatte med bloggandet, men sen tog du även fart med en liten annan karriär. Samir och Viktor bildades. En ganska oväntad karriär, tror jag. Ja, Samir och Viktor bildades väl under 2014. Yeah. Så det var ju precis att jag hade hållit på med bloggen några år. Och sen så träffades jag och Samir via gemensamma bekanta. Och vi klickade väldigt bra. På tal om ADHD så tror jag att båda har en väldigt stark släng av det. Och det kunde jag även se ganska tidigt i vår relation. För det var det som gjorde att vi hade kul, att vi kunde köra på lite till. Och båda hade väldigt stora drömmar. Visste riktigt inte hur man kunde kanalisera det på rätt sätt. Men några år tidigare så hade jag i alla fall gjort en keps som heter Fuck Perfection. För jag hade väldigt mycket akne i ansiktet. Och jag försökte hitta liksom något sätt under då när jag bloggade. Var ju ganska tidig med att liksom försöka hitta någonting mer. Och då gjorde jag kepsar som jag skickade till Shanghai, tror jag kommer ihåg. Och tryckte de här Fuck Perfection. Jag vet inte om någon ens kommer ihåg det här, men jag har en bild någon sånt här som kan klippa in. Och de sålde väldigt bra. Och jag tyckte att det var väldigt rolig family business att göra. Så att då gjorde jag och Samir en t-shirt som heter Success utifrån hans tatuering som står här under armen. Och det gick superbra. Och det var väldigt kul att kunna blanda kombinationen med att han hade varit med i Paradise Hotel. Yeah. Och att jag hade liksom min följarskara sedan innan. Och liksom att vi byggde på någonting tillsammans. Och det var ju också en start, en början på någonting som var helt unikt och väldigt, väldigt roligt. Så att jag tror att efter där, när vi hade köpt de här t-shirtarna, så kom jag ihåg att mamma och Samirs mamma ringde till varandra. Och jag sa, du vet, de håller på med några t-shirtar här nu, jag vet inte riktigt vad de håller på med. Och mamma bara sa, ja, vi kanske får bära de där t-shirtarna tills vi dör. Men de hade väldigt fel. För att vi sålde flera tusen t-shirtar på bara några timmar. Snyggt. Vi gjorde också en invigning på Grand Parfumeri i Göteborg. Och även en i Stockholm. Och det kom så mycket folk i Göteborg så att de fick stänga av hela passagen. Och jag kommer ihåg min pappa och bara, vad är det som händer? De hade inte riktigt koll. Nej, men under den tiden någonstans så hörde en producent och låtskrivare av sig och sa att men skulle ni inte vilja göra en låt? Och vi var såhär, vi kan inte sjunga, det här går ju absolut inte. Och då hade de mest sett såhär, konceptet av att vara stor på sociala medier kunde göra att man kunde få mycket streams på Spotify. Och på den vägen så var det väl. Och vi träffade otroligt duktiga låtskrivare som är Viktor Tell och Maria Schmidt, de som har Schmidt & Tell idag. Och en annan kille. Och de var med och tog fram Success som var vår första låt. Vilket blev en bra succé. Så jag tror att vi hade 10 miljoner streams på en sommar. Och liksom för mig var det helt... Det är helt otroliga siffror. Helt unikt! Och jag kommer ihåg i början bara så här, vad som händer? Jag kommer ihåg första gången vi liksom fick höra låten på radio. Och jag hade så här gåshud över hela armen. Och vi, just den sommaren så levde vi verkligen det här popstjärnedrömmen. Och allt var så nytt för båda oss. Så vi åkte runt till olika nattklubbar runt om i Sverige. Och det var så otroligt roligt. Alltså jag lärde mig så mycket och vi hade verkligen kul under första sommaren. För mig så var det ju gammal vid den perioden. För att jag var yngre. Så jag såg dig som äldre. Men du var ändå runt 19-20 år vid den här tiden.
Jag tror att jag var runt 19. Ja. 19 var när vi släppte våran. Och det är inte alls gammalt. Nej, det var ju inte så gammalt. Nej. Och det var ju väldigt, det var ju en helt ny värld man släpptes ut i. Ja. Och hur fanns det någon, om man ser till uppväxten och liknande, fanns det någon idé att du ville göra ett artistspår eller gå den vägen också? Eller var det bara någonting återigen som blev en känsla och som du körde på? Ja, men det var väl en känsla och någonting vi körde på. Och det var så här, många människor inom musik alltid var så här väldigt creddiga, släpper inte bara för att släppa, det ska väntas till rätt låt. Men då kommer det människor att köra om dig. Det är så. Då kommer de här idioterna, som till exempel jag och Samir. Liksom så här, när folk bara kommer och kör på, gör sin grej, inte tänker så mycket. På med skygglapparna, det är då det funkar. Så jag tror att det är någonting man också ska tänka på, vilket jag också har tänkt mycket på när jag blir äldre. Att man så här tänker efter väldigt mycket, kollar sig bakom ryggen. Då funkar det inte. Det som funkar är liksom när man vågar göra saker som ingen annan vågar. Och det var ju samma med musiken. Det var ju det som var det roliga, att det verkligen funkade för att vi vågade. Jag kommer ihåg att jag ringde Samir och låtskrivare och producent och var så här: nej, vi släpper inte det här. De bara, det är redan gjort. Det ligger redan på Spotify. Jag bara, åh. Streams redan börjat trilla in. Ja. Så att inte vänta på det kanske perfekta tillfället, utan mer bara våga ta sig framåt på känslan och försöka. Gå på känsla och framförallt magkänsla. Ja. Om magkänslan är med, kör. Och det var inte bara en låt, utan det blev ju en hel del låtar. Och det var även Mello, det var VM-låt. Det var en fulländad artistkarriär får man ändå säga. Ja, men det är ganska sjukt, för så här, jag kommer ihåg vissa delar bättre än andra. Ja. Och jag kommer ihåg första året, det var så här, det är så mycket glädje och eufori. Och jag tror andra sommaren var exakt lika mycket. Men andra sommaren då hade vi gjort Groupie, slagit igen på riksnivå, alltså i Sverige. Och det var liksom som att allt bara förändrades på natt. Och det var ju väldigt nytt för oss båda, på den nivån i alla fall. Och då var vi liksom så här någonting med hela svenska folket. Och för mig var det ganska nytt. Jag kommer ihåg att jag tyckte att det var kul, men samtidigt säger jag har alltid varit extrovert, men ganska introvert också. Många brukar säga att du är egentligen rätt man, men kanske på fel plats. Och det fick jag känna på ganska mycket första och andra sommaren där, när vi gjorde den här turnén som var så extrem. Det jag som jag inte tänkte på, det vi gjorde som var fel, det var att vi tänkte att vi var odödliga. Vi släppte in något också. Yeah. Men vi tänkte så här att man kan jobba på hur hårt man vill, för man är ung och driven. Och någonstans där fattar vi efter några år att det går inte. Och ofta så här, när man har kört en hel sommar, så låg man sen halva hösten och bara var deprimerad. På grund av att man hade tagit ut sig totalt. Och det är någonting som jag önskar idag, att vi båda hade tänkt till lite mer på. Att kanske jobba med att, precis som jag sa, att kanalisera energi rätt, men att inte ta ut sig helt. Och att istället för att köra 90 spelningar, kanske man kunde köra 13 spelningar, ordentliga liksom. Yeah. Men det är ju lätt att vara efterklok, och precis som vi har pratat om mycket, så här, det gäller att våga chansa för att vinna. Jag står nog fast vid det. Det var kul. Det gav väl en lärdom, men det är också därför vi sitter här idag. Förhoppningsvis så får dels jag, men även de som tittar på det här videoklippet nu, de lärdomarna. Och det är därför det är kul att gräva lite djupare i det också. Men när du säger kring att ni tog ut det lite för hårt, och du pratade tidigare om vikten kring träningen för din ADHD. Var det någonting som hölls under de här somrarna och de här perioden? Eller tror du också det kan vara en effekt av att det kanske blev lite för mycket till slut? Jag tror att det kan vara en ganska stor effekt av att det blev för mycket. Det är så här hårt arbete, åka den här turnébussen. För ibland kunde vi göra så här 3 spelningar om dagen. Mm. Vi vaknade typ 5 på morgonen och åkte med den här turnébussen då till... Första stoppet kunde vara en typ att man spelade i en bilhall. Yeah. Stopp nummer 2 var typ runt 16. Då spelade vi på ett stort Insom folkpark. Och sen på kvällen spelade vi nattklubb. Så vi körde så här... Allt man kunde köra för att verkligen maxa. Och det ihop med att äta väldigt mycket ute, dels på vägkrogar eller mackar runt vägen. Att kanske dricka en hel del alkohol och att vi liksom såg livet lite som en fest.
Det tror jag tog väldigt mycket stryk av just det vi pratade om, rutiner. Och på något sätt så här, man får väl se dynamiken i livet. Att det hade inte blivit någon dynamik om det inte hade varit upp och ner. Men hade man tänkt tillbaka idag så hade man gjort annorlunda. Var det också en av anledningarna till varför det stannade upp lite under en period där, kring själva artisteriet? Ja, alltså jag tror att vi körde på ganska hårt. Och när man lever med varandra så tätt inpå varje dag. Det blev liksom att jag träffade Samir mer än vad jag träffade min egen familj och mina egna bästa vänner liksom. Så vi var nog väldigt oense där ett tag. Och det var inte att vi var oense alltså på något sätt på vissa saker. Utan mer så här, det kunde vara att man rispade med en gaffel i tallriken. För att båda är väldigt starka som personer och har en väldigt stark vilja. Men sen har vi alltid kommit tillbaka till glädjen och kärleken till varandra på något sätt. Framförallt när vi har typ tagit två bärs. Så, jag älskar dig. Jag älskar dig också. Då är man tillbaka. det har varit upp- och nedgångar där. Ja. Men alltid knutits tillbaka till att man har en stark kärlek till varandra. Får vi vänta oss något i framtiden också? Eller hur känns det med den karriären? Jag vet inte riktigt. Vi har väl haft uppehåll nu kanske 2 år. Ja. Jag tycker att det har varit ganska skönt att kunna uppleva ett liv utanför det här. Mm. För första sommaren när pandemin var så insåg jag så här att det här är första sommaren som jag kommer att ha sommarlov på riktigt. Sen jag gick till typ 9:an. Och det var speciellt. Och när man kollar tillbaka på det så är det så här att man kan ofta romantisera det där lite. Bara så man glömmer bort det som var jobbigt. Och jag hade ju extremt mycket issues med mig själv under de sista åren också. Och jag har mått extremt dåligt över vissa saker. Som gjorde liksom att det tog stryk av artistkarriären också. Men kollar man tillbaka så finns det ju absolut någonting som är väldigt fint och någonting bra att plocka fram den dagen man väljer att göra det. Och det du precis nämnde kring att det var lite tuffare vissa perioder. Det tog ganska mycket stryk, det var mycket självutveckling. Vi pratade om det i början av den resan. Men var det något som fortsatte längs åren också? Eller kände du att det blev bättre? Började du hitta mer metoder för att kunna hantera det? Ja, men nu kan jag gå in på vissa saker som jag inte har gått in på tidigare. Och det är att jag visste ju liksom att jag gillade killar när jag var mycket yngre. Liksom. Men vi blev liksom ett popfenomen med svenska folket. Och vi skulle vara flickidoler till vilket pris som helst. Och till slut så gjorde det liksom att jag var så inlåst i mig själv. Så att jag höll på att gå sönder. Och så var vi en period där jag verkligen valde att gå ut med. Ja, men jag är bisexuell. För att på något sätt inte gå sönder. Och efter det så kändes det väldigt bra. Men jag hade ändå ett väldigt stort självförakt mot mig själv. Jag kunde inte acceptera min läggning överhuvudtaget. Jag ville inte vara förknippad med det. Jag ville inte vara det. Liksom så här, jag försökte fly ifrån det så mycket som bara gick. Och det tog väldigt mycket skada av min egen självutveckling, skulle jag säga. Och det i sin tur gjorde väl också att det blev att jag mådde inte bra. Och liksom när man inte mår bra innerst inne så är det väldigt svårt att kunna förmedla någon form av känsla i både vad man gör i sitt artisteri eller vad jag gjorde på sociala medier. Så här, på något sätt så här, att jag hade stängt av så pass mycket att jag kommer ihåg under pandemin så här att jag kunde inte vara den jag var och jag kunde inte acceptera mig själv. Och jag har inte kunnat acceptera mig själv förrän jag träffade Andreas som jag är tillsammans med nu. Och det har varit en jävla jobbig resa för mig. Och det här är nog första gången jag liksom pratar om det på det här sättet. Så skönt att få berätta. Yeah. Skönt att jag liksom idag känner att jag är stark nog att kunna göra det. Men killen för några år sedan hade inte vågat. Jag kan tänka mig att det måste blivit en, om man då har en sån hög standard på sig själv, den interna pressen, men sen också får den externa pressen som du säger, från media, från förväntningar på just flickidoler som du säger. Det måste bli en hel del i huvudet om man dessutom då också har ADHD på det. Ja, det är liksom så att allt bara snurrade. Jag kommer ihåg många gånger det så att vi kunde köra typ en spelning på en folkpark eller stor torg
Och du så här, och du hoppar och liksom har så kul och liksom tar ut all form av endorfiner på scenen. Och sen efteråt så är det så här, man är så tom. Bara av att vara tom. Och man blir ju ännu mer tom när man går och handskas med så mycket problem med sig själv. Så ofta när jag kom hem, jag kommer ihåg det här sista åren. Det var liksom så här, man kom hem från spelningen. Och då ligger man där i sängen bara så här, alltså, man är så tom. Så på något sätt, så här, det jag flyddes till var mer att jag gick ut på krogen väldigt mycket och var med mina vänner. Eller tillfälliga vänner då, skulle jag säga mer. För att jag var så tom. Jag visste liksom så här, jag orkade inte vara med mina egna tankar. Jag orkade inte vara med mig själv för att jag mådde så dåligt av det. Och det gjorde att jag försökte distansera mig så mycket som bara gick till hela den här världen. Och när man kollar tillbaka så var det väldigt, väldigt självdestruktivt mot mig själv. Det vill säga, jag visade ju inte mig själv kärlek för 5 öre. Utan jag gjorde ju snarare tvärtom. Men på något sätt också där, att det är dynamiken i livet som blir bra på något sätt. Det är väl det också som kan inspirera på riktigt. Definitivt. Och det är, om man tittar på det scenariot och den situationen, först och främst, otroligt tack för att du vågar öppna upp mig. Det är väldigt inspirerande och det är, ja, man får lärdomar från det. Och jag tror att det inspirerar många andra där ute som tittar på det här också. Men också om man tittar på dig idag jämfört med dig då. Vad skulle du vilja sagt till Viktor i den situationen med den pressen som försöker distansiera sig från det svåra? Jag hade nog velat sagt, det är väldigt svårt att liksom komma till det spåret när man inte har hittat sig själv. Mm. Det är så här, hela vår ungdom är egentligen att vi ska identifiera oss, vilka vi är, vad vi gillar, hur vi ska liksom hitta vår identitet mot omvärlden och för oss själva. Och jag försökte hitta min identitet samtidigt som hela svenska folket såg på. Mm. Och det tycker jag har varit den absolut svåraste vägen när man själv inte accepterar den man är. Till den lilla killen skulle jag vilja bara säga, ta det lugnt. Försök liksom andas igenom det här. Du är älskad för den du är. Våga vara den du är. Hur jobbigt den är. Det är en omvärld som dömer dig. Men gör det bästa. Precis ungefär som jag hade velat sagt till mig själv de åren när jag bloggade. Mm. För på något sätt så flyger man tillbaka till den världen. För det är ganska liknande. Scenariot av att man inte ville bli lämnad. Att man hade väldigt svårt för att acceptera sig själv. Så kommer man tillbaka till den känslan många år senare. Ja. Det har varit jävligt tufft. Men jag är väldigt glad att jag idag har kämpat mig igenom det. Det låter väldigt vis i orden som du säger och man märker att det är lärdomar som du själv har gått igenom. Så att det är tacksam för att du delar med dig, för att det inspirerar både mig och förhoppningsvis många andra ute också. Tack. I samband med Samir och Viktor-karriären, fanns det något kvar kring själva bloggandet eller PR-jobb eller liknande också? Eller var det fullt fokus på just Samir och Viktor? Men under tiden vi gjorde Samir och Viktor så insåg jag värdet i sociala medier och vad det kunde göra. Främst då vi kunde sprida via Spotify, att kunna använda sociala medier till att kunna pusha upp låtar. För det är liksom det vi har gjort. Vi har sett till så att barnpubliken har spelat våra låtar så pass mycket så att det har kommit högst upp på Spotify. Och då har de vuxna varit tvungna att lyssna på skiten ändå. Nej, inte skit, men ja, du fattar vad jag menar. Och sen så tror jag på något sätt att under tiden vi körde Samir och Viktor så började jag även jobba med PR och hjälpte ett företag som heter Mindmakers PR. Så en tjej som heter Kristina Saliba som hjälpte mig upp och jag är otroligt tacksam över liksom det hon lärde mig under de åren. Jag tror att både jag och Samir var tvungna att gå lite åt varsitt håll. Och då plockade hon upp mig och lyfte mig till att vara en egen person. Att kunna vara Viktor Frisk och inte bara vara Samir Viktor. Och det gjorde också att jag på något sätt hittade också återigen min identitet och vem jag var och vad jag ville förespråka. Och där någonstans kom ju också den här hela min superkraft-boken att kunna lyfta det. Jag jobbade både för att kunna hjälpa andra företag med sociala medier och även att kunna bli ännu starkare själv. Så jag bloggade på café och liksom försökte driva varumärken framåt. Dels jobbade vi med Camilla Läckberg, Roy Fares, Prinsparet. Och det var för mig otroligt kul att kunna komma in med min kompetens och att kunna hjälpa till.
Och det är någonting också som har någonting jag har kunnat använda sen också nu när jag startade mitt eget företag. Och det som är häftigt här är att den kompetensen har ju bildats då på, som vi sa tidigare, mycket magkänsla, mycket mod och att våga gå sin egna väg. Det är ju ingen högskoleutbildning som har gjort Viktor till Viktor idag, utan det är mycket de besluten har fattat och de lärdomarna som de har fått ifrån det. Ja, det är nog det faktiskt. Jag har faktiskt ofta tänkt på det så här, när jag hoppade av skolan när jag var 17 och jag bara så här, men jag får börja plugga på komvux, jag får starta om på något sätt sen när det här dör. Men samtidigt har jag alltid haft en underliggande känsla att det här kommer inte dö. Det här kommer jag se till att det är levande genom vilka beslut och val jag tar i livet hela vägen. Och att kunna använda energin rätt. Och det ena har ju alltid gett det andra, vilket jag har sagt. Det började liksom med blogg, fortsätter med musik, sociala medier och liksom ingen vet vad det blir härnäst. Nej. För att gå tillbaka lite till röda tråden. Ibland kan man tappa den. Så är det. Det ena har gett andra hela tiden. Och jag tror att jag står fast vid att det kommer fortsätta göra det. Och att man tar hela tiden nya steg till... I den riktning man vill. Då känner i den riktning man vill. Och det som jag tycker är lite intressant där, som jag vet att många har svårt med, det är just att... Ja, men, konceptet av kill your darlings. Mm. Det är många bitar som har skett nu ändå på en kort period för dig, Viktor. Bloggandet som är Viktor-karriären, som ingenting är ju helt nedlagt. Men det har varit mycket skiftande i fokus. Mm. Hur känner du av att liksom överge ett projekt på det sättet? När känner du att det är rätt timing att göra det? Och hur gör du det? Jag tror att det är bra. Precis som du säger, kill your darlings. Ingenting bara för evigt. Se till istället att det kan vara för evigt genom att ta upp det sen, senare i livet. Då blir det också en större grej, något som är roligare. Men jag har nog alltid sett att jag vill ha nya utmaningar. Jag älskar nya utmaningar och jag gillar liksom att kunna skapa någonting, att se hur en idé går från en idé till en färdig produkt. Och på något sätt att jag får kickar av att göra nya grejer. Jag får lite kickar av att segla över Atlanten. Ge mig in 16 weeks of hell, att göra så här drastiska saker som kan leda till stor förändring men också som är någonting som är väldigt jobbigt där och då. Och jag tycker att det är intressant att bygga företag, som nu har blivit de senaste åren i mitt liv, är också en kick på ett sätt. Så jag tror att man följer hela det mönstret på något sätt. Och på tal om företag, på tal om 16 weeks of hell också, 2021 började just med det kanske intensivaste tv-programmet man kan delta i Sverige. Vi får ju se, det är ju lite saker som kommer ut framtiden också, nu fick vi reda på här innan intervjun. Men i alla fall hittills som du har deltagit i, det blev en ganska stor förändring för ett liv där. Ja, men 16 Weeks of Hell var ju lite också under pandemin. Ja. Och jag var på en plats i livet just innan som var lite alltså skakig för mig själv. Också precis som det vi gick in på tidigare. Det hör nog mycket ihop med det. Men jag valde att gå in i det här programmet med att jag ska göra allt. Jag ska göra allt i min makt för att få det bästa resultaten jag kan få. Jag slutade helt att dricka alkohol i 112 dagar. Jag åt inget socker överhuvudtaget. Jag gick strikt på diet. Jag gick upp 6 varje morgon, ibland 5.30. För att gå från Vasastan runt hela Djurgårdsvarvet och komma hem för att sen jobba hela dagen och liksom så här, fokusera verkligen på att bygga mitt företag som först heter Reach men idag heter Hype. Vi kan gå in på det sen. Yep. Och jag gjorde en ganska stor livsstilsförändring. Jag gjorde mig av med människor som slukade min energi och som inte var bra för mig. Och jag valde liksom att fokusera på mig själv och att älska mig själv på riktigt. Jag kommer ihåg att jag gick hos terapeut. Och jag såg hela tiden att skriva dagbok dag för dag på hur jag mådde, vem jag var, etc. Och det gjorde också att jag fick otroliga resultat egentligen. Dels fick jag ett resultat som var helt magiskt i form av den kropp och det psyke som jag skapade mig själv. Men också att jag träffade kärleken under just den här perioden. Med att jag valde att lägga om mitt liv. Och att fokusera på rätt saker. Jag har ju alltid varit en väldigt stark förespråkare för love attraction. Och någonting där så tror jag verkligen på det. I och med att under att jag valde att göra rätt val i livet. Gjorde också att jag träffade
rätt människa som jag idag kommer dela hela mitt liv med. Och det tycker jag är väldigt fint, för då fungerar det verkligen. Och de människorna som sitter och kollar på det här nu och känner bara så här, jag vill också göra en förändring, jag vill liksom skapa någonting nytt etc. Om man går sin magkänsla till mötes och om man verkligen jobbar på sig själv att kunna bli en bättre människa, då kommer man också träffa förmodligen kärleken i sitt liv, människor som kommer göra en ännu starkare eller människor som är runt omkring sig till att bli en bättre människa. Och det tycker jag man har facit i hand på väldigt mycket. Så istället kanske för att söka och gå och hoppas på att en förändring ska ske eller att någonting ska hända, så istället kanske då börja inåt i sig själv och börja göra de sakerna som då attraherar de likasinnade människorna för att skapa en förändring. Allt handlar om det som kommer inifrån. Och allt som kommer inifrån är det som syns utåt. Yeah. Så mår vi bra på insidan kommer det synas utåt. Också på det sättet att liksom, det kan både se bra ut inåt och utåt. Jag tror att vissa människor har ofta skrivit till mig ibland så här, när jag har mått som sämst. Det är så här, man ser på det att du inte mår bra. Och jag har alltid varit den killen utåt sett som ska vara väldigt glad. Liksom försöka göra alla människor glada. Men precis som många andra människor kan se liksom ett tomt skal på något sätt när man inte mår bra. Mm. Det är väldigt intressant. Jag tycker du har gjort en ganska stor förändring i hur du har sett ut utåt också. Just under den perioden. Det känns som att det händer ganska mycket saker i och med att du fick de bitarna på plats. Men utåt mot sociala medier. För nu vet jag att du är väldigt öppen med dagar som inte går som planerat. Och det inspirerar mig och förhoppningsvis många andra också kring att allting inte är perfekt. Nej, men ingenting har ju någonsin varit perfekt och det kommer ju aldrig bli perfekt heller. Många kan ju försöka måla upp en bild av att saker är perfekt. Men lite som där, jag tror att någonstans går man sönder i sig själv att försöka skapa någonting som inte är äkta. Och jag har gjort den resan en gång redan, så jag vet hur det är att gå sönder. Och därför på något sätt så väljer jag att kunna visa vem jag är på sociala medier. Har jag en dålig dag, men då skriver jag det. Har jag en bra dag, då skriver jag det. För att liksom kunna inspirera människor till att, ja, men att bara kunna vara den man är. Det är inte så svårt egentligen, om man bara vågar. Mm. Och under 2021 också, vi sa det tidigare, började med väldigt hård träning. Började jobba mycket inåt mot dig själv. Attraherade de bitarna du ville ha på plats i livet också, vilket skedde. Men det började också väldigt mycket med företagande. Du hade ju ett företag under artisteriet, om jag förstått det rätt. Men det här var någonting helt annat. Ja, alltså jag har ju drivit mitt eget företag, Victor Frisk AB, i några år, ja, x antal år. Och alltid sett det liksom som en verksamhet, ja, men där det är sociala medier-samarbeten, det har varit musiken, föreläsningar etc. Men jag kände att jag ville starta någonting som kan vara långsiktigt. Någonting som kan vara någonting som jag håller på med i många år framåt. Och då började jag tänka under pandemin, för det här är verkligen en pandemibebis som föddes. Jag började tänka så här, vad är jag bra på egentligen? Vi hade blivit av med alla våra spelningar. Vi hade dessutom gjort oss av med Samir och Victor redan innan pandemin började. Och då började jag tänka så här, men vad är jag bra på egentligen? Jag är bra på sociala medier, det vet jag. Jag är också bra på människor. Och jag tycker att det är väldigt kul att liksom vara lite där det händer. Människor i näringslivet tycker jag är otroligt intressanta och kunna vilja lära mig mer av. Och då startade jag upp en byrå tillsammans med en tjej som heter Jenny Sinclair som vågade satsa tillsammans med mig, vilket var helt otroligt och det ska hon ha all eloge för. Och vi startade då en byrå som var just kreativ byrå med fokus på den kreativa idén, men som man kunde nå ut med via PR då. För Jenny har sedan tidigare ett företag som heter Techposition som håller på med PR inom främst tech. Och vi startade sedan Reach som byrån hette. Och vi kopplade ihop olika kreatörer och framförallt influencers. För jag insåg att om man liksom kan skapa kampanjer som influencers själva är med och skapar, eller influerar rättare sagt, det är då man kan sätta en it-känsla på någonting som verkligen kan fungera utåt. Och det gick väldigt bra. Vi hade en väldigt rolig period. Det hände mycket snabbt. Och jag tror att största delarna till att det fungerade så pass bra som det gjorde var framförallt att jag mådde så bra inåt och att jag liksom hela tiden jobbade med mig själv. Jag älskade mitt arbete, jag tyckte att det var otroligt kul och det gör jag än idag. Och sen blev det hype. Att välja den vägen att skapa ett eget företag
och att kunna göra något som är långsiktigt. Att ta in det som jag är bra på, att gräva där jag står, att använda mig av just kunskapen inom sociala medier och att kunna hjälpa företag att nå ut genom bruset. Tror jag långsiktigt kommer kunna vara något väldigt, väldigt bra. Så oavsett om vi skulle göra en comeback någon gång i framtiden med musiken, om jag själv skulle hålla på med musik eller liksom jobba med mitt eget varumärke, så finns det alltid någonting att falla tillbaka på. Och på något sätt så blir det väl lite som det jag sa, att jag har ingen högskoleutbildning, men jag har utbildningen som är livet. Och att ha ett företag där man tar in de kompetenserna som behövs och faktiskt har möjligheterna till att bygga upp det. Där någonstans får jag väl också bygga min egen utbildning framåt. Och kan tänka mig, det måste också kännas skönt utifrån det vi sa tidigare kring att du har varit en person som, ja, men gillar att göra nya saker, gillar att få den energin, och där kan jag också relatera till att det är det man tycker är som roligast. Men att kunna ha något mer långsiktigt som du ändå känner passion och vision för, som kan ligga där i bakgrunden och sen får du även göra på sidan när du har energi över andra projekt. Ja, och det är väl det som är grejen. Det är så här, jag har ofta liksom gått in i någonting så pass hårt och bara så här, men nu måste jag liksom också hitta den kreativa delen. Så jag tror att ha de två delarna, att både ha det yrkessamma där man jobbar väldigt professionellt, också kunna ta på sig den här lekmansdräkten. Det behövs ibland. Jag tror att man ska vara barn så länge man kan vara barn. Eller framförallt ha barnasinnet kvar. Ja. Följde hype-konceptet då också som Reach började med? Eller blev det något skifte där kring ägarstrukturen också? I och med ägarstrukturskillnaderna? Nej, men skillnaden var väl egentligen att vi gick ihop två företag. Så vi gick ihop både TakePosition och Reach, som blev en konstellation. Så att det blev en sammanslagning och sen fick vi muskler till att snabbare kunna expandera och att anställa folk. Så där var väl den största förändringen. Men det är fortfarande samma koncept med att jobba med den kreativa processen och koppla ihop företag med influencers? Det är nog den kreativa processen, att kunna koppla ihop företag, men också framförallt att kunna hjälpa företag att kunna nå ut genom bruset, genom kreativa kampanjer och PR. Självklart är det en del också att kunna koppla på influencer marketing, men inte i det första skedet. Nej, så det är inte huvudfokuset utan PR, där vi egentligen började din resa också. Exakt. Är fortfarande en röd tråd genom hela storyn. Det blir en röd tråd genom hela storyn. Och sen är det ju sjukt kul med andra projekt också. Vi kommer släppa en grej i höst som kommer vara en sociala medieapplikation som man såklart inte får berätta så mycket om. Men det kommer vara ett holistiskt sätt att se på den här branschen. Mm. Och det är det jag uppmanar till. Spännande. Ja. Sen ny sociala medieapplikation är att vänta i höst. I höst sker det någonting. Kommer mycket nyheter i det här samtalet? Ja, det var ju... Ja, herregud. Ja, men intressant. Och du känner att det är ett spår som du vill fortsätta följa nu framöver när vi ändå är inne och pratar om framtiden. Det är fortsatt fokus på att jobba inåt med sig själv och ha kvar den grunden, för det verkar ju som att det lägger grund för så mycket mer. Men att också fortsätta in i näringslivet och företagandet. Ja, sakta men säkert kommer man väl ta större steg rakt in i näringslivet, vilket jag tycker är fantastiskt kul. Sakta men säkert. Ja. Bara försöka hänga med i allting. Ja. Men ja, det känns bra. Känns som en mogen syn för en person som annars agerar mycket på känsla och mod till att istället gå till en sakta men säkert men långsiktigt och följa det som känns rätt. Men jag har nog börjat bli, alltså det låter ju så klyschigt egentligen, men desto äldre man blir, desto mer lugn blir man i sina beslut. Kommer ihåg till exempel nu skulle vi välja lägenhet. Det är så här, jag har alltid varit den som bara, vi tar det, det blir bra. Så nu bara så här, nej, lugn, vänta några månader, känner in, tänker efter. Det kommer med åldern, mer och mer. Man blir mer vis. Se fram emot de dagarna. Än är det mycket impulsiva beslut. Men... Lev. Jag försöker leva med det och lära mig så mycket som möjligt. Det låter bra. Jag blir inspirerad av dig. Kul. Och när vi ändå har snackat om så mycket nyheter för din del, Viktor, så har vi även ett nytt koncept med Ung och Driven-kanalen där vi har en nyhet som heter Ung och Driven Plus. Och där har Ung och Driven Plus-deltagarna fått chansen att ställa frågor rakt till Viktor. Är det sant? Vad kul! Och det är väldigt intressanta frågor också som jag tycker, ja, absolut. Frågor som jag själv önskar att jag hade kommit på. Men jag tycker att vi lyfter upp dem rakt upp. Kör! Så först och främst kommer första frågan kring skiftet mellan influencer till mer företagande. Och det är väl egentligen en fråga som hänger ihop där också kring hur det är att
eller blir du tagen på allvar när du går in i näringslivet om folk ser endast influencer-delen sen tidigare? Jag tror att desto mer makt man har haft i ryggen och vilka människor man har jobbat med, så ja, har man fått en mer tyngd i att känna sig seriös. Men i vissa lägen så är det, jag kommer ihåg vissa möten jag kommit in i bara så här, ja, där är det chaffla. Jag bara, ja, det var exakt det jag inte ville. Men jag känner faktiskt att jag har blivit tagen på allvar, ja, från början egentligen. Och jag tror att i och med också att det gjorde en ganska stor förändring och att folk fick vara med på den, så blev det på något sätt att folk, men, tog det seriöst. Och just influencer marketing idag och influencers känner många företag också att det är det som är framtiden. Det är det som fungerar. Så att jag tror att vi har en ganska stark tyngd i det som verkligen fungerar på riktigt. Det har blivit mer accepterat med tiden. Och även om det inte var accepterat då till en början, eller accepterat med mycket fördomar kring det. Så vi pratade lite om det i början, men en fråga var kopplad till hur handskas du då med hatare eller de fördomarna som kommer utifrån det? Jag har blivit väldigt stålhudad under årens gång. I början var jag väldigt så här, tog åt mig av allt. Men nu är det bara så här, ja. Alltså, folk som skriver, folk som kommenterar på sociala medier eller på nätet överlag, är människor som jag bara försöker se dem som luft. De finns egentligen inte. Och det är inte heller så att människor på stan kommer fram och ger, nej, kommentarer på det sättet. Så varför ska man då kunna göra det anonymt? Sen ibland är det klart att man tar åt sig. Men jag har nog blivit väldigt mycket bättre på att inte ta åt mig och att förstå liksom att men det här är mitt yrkesmässiga jag. Det här är den jag är i sociala medier och det här är den som jag är privat. Mm. Det är väldigt viktigt att liksom skilja på dem. Och sen så måste det också vara en stor betydelse kring det du sa, kring att känna sig trygg i sig själv. Annars kanske de kommentarerna kanske tar olika beroende på hur trygg man känner sig själv också. Ja, det beror på vilken tid på dygnet det är. Ja. Eller så här, tidigt på morgonen, då är jag totalt, då kan man skaka om mig hur mycket som helst. Och jag skulle ta åt mig vad som helst. Men lite senare på dagen så känner jag mig väldigt stabil och trygg. Ja. Personligt brand. Du om någon har ju dels byggt ett väldigt framgångsrikt personligt brand, men också snyggt integrerat det med de projekten som du har gjort, tycker jag. Det har varit i allting. Bloggandet, personligt, artisteriet byggde också på personliga brandet, och nu även in i företagandet ligger ju på en stor erfarenhet kring det personliga brandet. Hur bygger man ett bra personligt brand? Hur bygger man ett bra personligt brand? Jag tror återigen att man grundar sig holistiskt. Att jobba mycket med bilder och film. Att kunna kommunicera och veta exakt hur det fungerar idag. Att ligga i framkant med sociala medier och se vart är vi på väg. Om vi vet att det är TikTok och YouTube idag, vad är imorgon? Att hela tiden ha en framtidsspaning, att ha en framtidsvision och att hela tiden vara nyfiken på att utforska mer. Så vi har ändå snackat mycket om företagande också. Du har drivit företag sedan en tidig ålder och drivit det en väldigt massa år och nu gått ännu mer seriöst in i näringslivet. Om det är personer som tittar på det här idag, vad skulle du ge dem för råd kring företagande? Jag tror man dels ska förstå hur svårt det egentligen är att anställa människor som är 100 gånger bättre än en själv och att hela tiden försöka ligga i framkant och se vad är det som trendar, vad är det som funkar framåt för att ha liksom en vision om vart man ska, tror jag är bra. Jag tycker två lärdomar som jag har snappat upp väldigt mycket kring det du har talat om också mellan raderna. Specifikt just att inte söka den perfekta tajmingen utan våga sig framåt. Och allt, det är sällan det blir som man ofta har tänkt sig från början. Men också att det ena leder till det andra. Att vågar du ta de stegen så lär du dig nya saker som sen kan leda till större projekt. Ja, det är nog exakt så det fungerar. Att hela tiden vara lyhörd, att våga göra saker, att inte tänka så mycket. Att ibland göra saker där andra människor bromsar, där ska man bara köra på. Så får man se vad som händer. Det blir oftast väldigt bra. Toppen. Så för att försöka avrunda det här samtalet, det först och främst varit jättelärorikt för mig och jättekul att sitta här och komma lite närmare dig, Viktor. Förhoppningsvis har många som tittar på det också lärt sig många delar kring din resa som inte har varit lika tydliga sedan innan, men även kan ta med sig tips och lärdomar till era egna resor. Så för att försöka avrunda, så jag menar, det här är ändå Ung och driven kanalen. En ung och driven person som sitter och tittar på det här just nu, vad skulle du vilja säga till dem? Är det kameran där? Ja, kör den. Ja, det. Nej, men till dig som är ung och driven idag, så försök liksom att förstå att de människorna som försöker trycka ner dig i dina beslut
aldrig förmodligen kommer vara dina arbetsgivare eller dina vänner i framtiden. Försök att vara grundad i dig själv och att älska dig själv, så kommer det gå hur bra som helst. Lycka till. Kraftfulla ord. Tack så jättemycket, Viktor, för att du tog dig tiden. Tack så jättemycket.